Larmoperatören SOS Alarm vill ha en exakt position på var samtalen kommer ifrån. Men Post- och telestyrelsen säger nej, där skriver DN idag. Larmoperatören menar att det skulle kunna rädda liv, och själva tekniken med att lokalisera en mobiltelefon finns redan idag. Men PTS anser att det strider mot lagen eftersom det inkräktar på den personliga integriteten. Samtidigt som myndigheten avvaktar ett EU-direktiv i frågan.